Jag låg hemma i en covid-dimma. Och så skrev han, ska inte vi göra en tv-serie om Uppsitt tillsammans? Ska man egentligen backa bandet ett år tidigare när jag skrev, yeah. Jag har bott i Oxie och du inte trodde på mig? Ja, yeah. Vi kan börja där faktiskt. Att, hur känner ni då? Bara via Twitter, alltså, eller jag tyckte Rasmus var rolig på Twitter, vi följde varandra. Och så skrev han mycket om Oxie. Och då var jag så här, jag måste ändå berätta för honom att jag har bott ett halvår där. Vi har väl också sagt att om Erik och Mackan är Filip och Fredrik från Wish, så är vi Erik och Mackan från Wish. Just det. Så det är väl lite så... Tagline. Ja, exakt. Den här typen av väg, ja. Som man börjar fatta att så här, nu är det inte Malmö. Nej. Vi är på väg från Malmö, inte till Malmö liksom. Jag och en kompis tog svarttaxi en gång från Göteborg till Malmö. Eller till Oxie, ja. Och då blev han lack för han tyckte att han hade kört längre än Malmö. Alltså när vi kom ut till Oxie så han ville ha mer betalt. Och då sa vi nej. Det är bara över kullen där. Men jag fattar vad han menar. Det känns som ett liksom Clark Olofsson-liv. Att ta svarttaxi från Göteborg till Oxie. Ja, alltså vi bestämde oss för att... Alltså vi hade tråkigt en kväll. I Oxie. Jag mådde pissdåligt för jag bodde i de jävla fruktansvärda lägenheterna. Jag gick till tåget, jag åkte in till Malmö. Jag hängde i Malmö så mycket jag kunde. Det var ju verkligen... Tack. Mörkrets hjärta var ju de studentlägenheterna liksom. Så att jag var ju inte här någonting. Och min bild av Oxie var ju bara... Det var där jag hade liksom min mest deprimerade period i livet i princip. Det enda liksom andra jag ens minns var typ att jag handlade på Coop några gånger. Ja. Marcus. Hallå. Jag måste ju gå och hälsa såklart. Ja, okay. Hej. Hej. Marcus. Så är det då. Vad trevligt. Mm. Vad fint ni bor. Jag sa det, det kändes lyxigt när man körde in. Vad fint område. Men nu ska vi till Pub Oxen, va? Ja. Mäktigt för mig. Var det? Ja, jag kände ändå historiens vingslag. Ja. Det här är Hanssons föräldrar. Ja, det var ju inte här jag växte upp. Nej, men det var ju med dem du växte upp. Ja, jo. Men det var inte här jag som liten sprang runt liksom. Nej, det känns inte så lekvänligt. Alltså trädgårdarna ser ju lekvänliga ut. Men ja. Området ser inte så lekvänligt ut. Nej. Mest väg bara. Ja, mycket väg. Har du sett så glad skjorta han har? Fin. Han är, eller hur? Man blir glad, eller hur? Har du ätit här? Någon gång, men det var länge sedan. Du vet inte vad du ska rekommendera? Alltså plankan är ju... Det var väl den folk kom hit för så att säga. De har ju plankor med ryggbiff, black and white, fläskfilé, kycklingfilé, spätta och laxfilé då. Spätta planka känns ju stökig. Ja, det känns stökig. Det känns svår. Men varför är det lökringar på plankan? Brukar det vara det på plankor? Jag vet inte. Det kanske är jättegott. Ryggfilé och fläskfilé med lökringar. Välmörad ryggfilé med lökringar. Fläskfilé med medaljonger med lökringar. Den enda som inte har lökringar är lax och spätta. Kycklingfilé har också lökringar. Jag får väl ta en planka då. Är du säker? Jag tror det. Jag tar en black and white. Oh. Vilken ska du ha? Ja, men jag tar en margarita. Det är tråkigt. Jag vet. Ja. Du ska inte ta en lamaffia då? Bacon, lök, svart. Nej, tack. Är du vägg? Ja och nej. Ska jag gå och beställa dig och varsin öl? Det kan du få göra. Ja, då gör jag det. Ska jag ta med dem? Ja. Nu du. Mm. Nu börjar festen. Gud vad hungrigt du tittar på den. Favorit. Men för Pub Oxen. Verkligen. Jag måste säga att jag tycker det är ett väldigt trevligt ställe alltså. Det är mysigt. De måste väl ha Jack Vegas-maskiner någonstans? De har haft det förr. Det ska vi kolla upp sen. Jag vågar inte svara på hur det ser ut idag. Då kör vi en Jack Vegas-turnering i så fall. Ja, det tycker jag. Jag båda går in med så. Jag tänker båda går in med typ, vad man nu går in med, 200 spänn var. Mm. Och sen kör vi tills en åkte ut och då förlorar den. Okay. Eller till någon vinner en viss summa tror jag. Man ska inte bara spela på. Nej. 6 timmar senare. Båda är på 10 000 men en måste ut. Nej. Riktigt, det är därför jag gör den här serien, för att få spela Jack Vegas-maskin. Problematiskt beteende.
verkligen. Min familj och mina barn alla har lämnat mig på grund av spelandet. Men alltså, jag måste nu, det är en tv-serie. Det känns... Har känts nervöst det här, att gå igenom Uxie. Mm. Alltså jag har varit lite rädd nu när vi har gått den här biten. Hur så? Nej men jag vill inte framställa Uxie dåligt dagar. Men det tror jag känns lugnt. Mm. För du gillar ju och brinner ju för Uxie. Ja, jag älskar det. Och även om jag bara bott här ett halvår så är det liksom den typen av ort jag brinner för. Alltså den finns ju... Det är klart att alla orter är unika, va? Mm. Men den här typen av ort finns ju ändå på väldigt många platser i Sverige och jag gillar dem alltid. Liksom. Mm. Och jag tror hade det... Alltså om någon ska göra en serie här så är det ändå du och jag. Ja. Vet du vad det tråkigaste serien jag kan tänka mig? Hans som är tappat på Mullan. Fy fan. Det är verkligen. Fy fan vad tråkigt. Den kommer vi aldrig göra. Finns det bra falafel så här ute också? Eller har de lämnat det till Malmö helt? Falafeln finns inte här. Är det sant? Mm. Fan vad härligt ändå. Mm. Jag har aldrig funnits falafel här. Jag har svårt sett skulle finnas idag. Titta, nu fick vi ett intervjus. Tack så mycket. Fan vad trevligt. Mysigt. Nej men jag hade väl hoppats på att det skulle vara lite rövigare stämning. Alltså lite röjigare. Vi båda följer Facebook-sidan. Mm. Och där har man ändå sett indikationer av att det röjs ändå här. Mm. Jag gissar att det är så här... Det kanske är en dag varannan vecka när de alla vet att nu händer det. Nu är... Mm. Vad heter hon? Karaoke... Ann-Charlotte. Ja. Nu är hon här. Då blir det röj liksom. Mm. Och att det kanske inte är så röjigt en vanlig dag på det sättet. Nej. Det är typ bara en till kvar här. Mm. Faktiskt. Och det var hon som gav dig komplimanger. Vet inte, men nu går ju också den sista som är kvar förutom vi. Va? Ska hon gå då? Det verkar som det. Där är en man kvar inne i baren. Han som jobbar här? Nej, utan en man. Ja. Ja, hon går nu. Ja. Vilket jävla svek. Jag tänkte att hon skulle vara med. Den som jagar efter henne nu. Ja. Otroligt. Vad hände? Det var verkligen sån... Gå inte! Ser du inte. Nej, jag ser inte riktigt. Jag tror att hon har hunnit gå redan och att han står och vrålar efter kanske. Det var spännande ändå. Nej, det hände ju något i alla fall. Det var ju mer action än det kändes som att vi skulle få. Men hänger dina föräldrar här? Mm. Aldrig. Aldrig? Det är lite svagt. Ja, jag vet. Jag vet inte, skulle han gå så är vi ju ensamma kvar. Ja, och det är ju förutom ett... amerikaner. Ja, och det är ju på ett sätt också härligt. Om vi skulle ha stället för oss själva. Då känner jag nästan ett ansvar att vi ska börja supa till. Så att vi liksom gör så att det blir en fet kväll. Ja. Liksom. Det får vi faktiskt, alltså då får vi ju faktiskt se till så att det här stället går runt den här kvällen. Ja. Skulle det bara vara du och kvar? Då tror jag också att vi nästan skulle kunna få igång honom. Alltså att han börjar shotta med oss. Jag tyckte han utstrålade den energin. Kanske. Det skulle kunna gå åt båda hållen. Mm. Det skulle kunna vara så att han shottar med oss. Mm. Att han kanske kommer ut och bjuder på shots. Men nu kommer det in igen. Ja, nu kommer det folk igen. Men att han kommer och tar en shotbricka där han tar några och du och jag några. Yeah. Men han skulle också kunna komma hit 8:20 och säga så. Jag vill fan stänga tidigt idag. Kan inte ni... Och vet du vad? Då kommer vi respektera det. Ja, verkligen. Yeah. Varför jag egentligen heter Tycho Brahe, förutom att det är efter Tycho, vet jag inte annars. Du tittar på mig? Ja. Nej, men det är ju en... Alltså Tycho, vi brukar skoja om att Tycho Brahe är den näst mest kände skåningen genom tiderna. Mm. Han bodde på Ven, han var egentligen dansk, men vi kallar det för Skåne nu. Mm. Det mest kända är förstås... Zlatan. Ja. Ah. Jag tänkte säga Zlatan. Jag tänkte också, men jag ville inte ha det. Jag har inga hämningar om mot grova frågor. Det kändes som ett tydligt fotbollskillekomplex hos båda. Att vi båda tänkte svara Zlatan. Men okej, vad tänkte du så här? Vad är bakgrund? Liksom? Du är... Alltså, jag är anställd här just nu. Du är anställd? På halvtid innan... Ja, var ju som alla andra medlemmar som kom hit. Mm. Så jag var ju ideell här från början. Okay. För min del, jag är ju ordförande då i Astronomiska Sällskapet Tycho Brahe som då driver det här observatoriet.
Och jag är ju astronom, jag är ju docent i astronomi. Och astronomiska sällskapet tycker bra och grundades redan 1937 av den legendariska astronomiprofessorn Knut Lundmark. Som då även var, förutom en skicklig astronom, också en stor popularisator. Hur är man en skicklig astronom? Det gäller ju att försöka vara framstående i forskningen. Knut Lundmark var en sådan person som redan på 20-talet kunde vara bland de allra första som bestämde avstånd till andra galaxer. Okay. När man bestämt andra undergalaxer tillsammans med andra berömda astronomer. Så att han blev väldigt känd. Därför kallar jag honom för legendarisk. Jag tänker på de här låneteleskopen. Ja. Kan man då liksom som vanligt folk komma hit och låna ett teleskop hem? Liksom? Ja. Alltså medlem? Man måste vara medlem. Ja. Måste vara det kriteriet om man säger så. Men ni var bra i det här, va? Det kan vi fixa på. Ja, ja, men vi löser det när vi är ut. precis. Är man medlem så kan man låna de här. Det mesta ni ser här, förutom den, kan man utan främst med sånt teleskop. Okay. Det som är jobbigt med att vi har varit här nu, att våra hjärnor är ju typ sprängda. Ja. Det är så mycket. Många som kommer hit och inte riktigt alltså är i det här från början och kan förstå. Ja. Det kan bli väldigt mycket, väldigt plötsligt. Så det är inget konstigt. Skulle ni kunna upptäcka om något liksom sjukt hände i rymden med den här, att ni ser att det börjar blinka på något galet sätt eller så? Nej, den här är bara, den här är uppsatt på det här sättet. Aha, nej, okay. Den här är inte live på det sättet. Ah. Nej, det är ingen live-karta utan det är en, vi kan stänga av på den här och vill vi ha kontaktat på vägen bara. Okay. Så fort man liksom ska säga ett enda ord om rymden så känner jag mig som en idiot, måste jag säga alltid. Jag kände det också, att så här, du får be om ursäkt för okunskap, kände jag. Här brukar vi inte sitta. McDonalds. Då kan vi köra mopparna dit. Lägga den berömda golfbanan där krokodilen ska ha sprungit ut. Just det var några som enligt rykte då hade krokodil hemma. Nej. Att man hade krokodil hemma är fastslaget. Det är fastslaget? Ja. Och enligt rykte gick vissa barn dit och klappade krokodilen? Ja, det får stå för dig. Det står för min anonyma källa. Ja. Som att det var ett zoo. Ja. Och enligt ryktet då rymde krokodilen en gång och tog sig ut på golfbanan. Oj. Det är, jag vet inte hur jag hade reagerat om jag var ute och spelade golf i Oxie. Och det kom en krokodil, alltså var jag i Florida eller så hade jag nog ändå. Det får man räkna med nästan. Men om jag var i Oxie och spelade golf och det kom en krokodil springande mot mig. Ja. Känns som att de springer rätt fort också. Ja, det